Här nere vet jag. Och i treans bingo så är förutsättningarna något annorlunda. Niklas 37 är i alla fall likadan i treans bingo. En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger här 1000 kronor i mat med mera. Får man hörnbingo uppe eller nere i brickan, då får man en ny bingolott. Gustav 52, 52. Men får man hörnbingo i mittbrickan, då genererar det två nya Sverigelotter. Så det är vinstrika brickor, får man säga. Gustav 54, 54. Gustav 59, 59. Ivar 24, 24. Är det så att ni känner av den här elitidrottspulsen även när ni kör bingo? Så? Ja, den är hög nu. Åh, det är så spännande. Bertil 7, enkel 7. Det är sista omgången. Sista omgången. Sista stenen. Ja, jajamän. Börjar närma sig. Ivar 20, 2-0. Ivar 26, 2-6. Olof 72 då, 7-2. Kommer ni ihåg den här stenen? Jag vet, OS. Den blicken. Ja. Den blicken. Ja. Bertil 1, enkel 1a. Titta den blicken där. Ja! Gustav 46, 4-6. Jag tror Johan Esk i Dagens Nyheter skrev att efter den blicken att Annette Norberg är en tjej som man vill hålla i handen när det blåser, eller hur? Det var något sånt. Niklas 35, 3-5. Eller när det stormar var det till och med. 099 575 75 är telefonnumret. Vi har fyra feta lådor kvar som vi ska låta ut. Ivar 17, 1-7. Feta vinstlådor. Ivar 17, 1-7, ja. Fick jag med nu? Där sitter han. Vill hålla Annette i handen, men vill inte ge henne handväskan. Det är plånboken. Det är så. Olof 63, 6-3. Olof 63, 6-3. Gustav 51, 5-1. Och 099 575 75. Om du får bingo får du ringa in. Bertil 14, 1-4. Niklas 33, 3-3. Har vi någon Motala killar och tjejer i publiken så kan ni vinka nu. Oh, det är bra. Bra där. Olof 70, 7-0. Ivar 19, 1-9. Va? Jag tycker det är dags nu. Det börjar dags för en bingo. Ah. Olof 65 kan hjälpa. Olof 65, 65. Nej, den var helt värdelös för dig. Olof 68 då, 68. Jag var på gång här tre på två ställen ganska tidigt. Sen hände inget mer. Tur man håller på med curling. Olof 61, 61. Ah, där var det bingo. På med korken på duttpennorna. Herregud, tråkigt. En tjej i varje by känns det som. Spridda skurar.
Vi går vidare. Vad skulle ni säga om att ligga lite före alla andra i solbrännan inför midsommar? Jag har massor av solresor som jag lottar ut. Och varje solresa är värd 5000 kronor. Och 50 vinnare är det som vinner på 45 841 vinner man på 32 057. Och man vinner också på 15 559. Och man får åka vad man vill för sina 5000 kronor. Då ska vi se här. Jag fick några brev från någon som tyckte att jag alltid tog i samma hål. Och det är därför folk inte extra chansen alltid kommer från samma här. Samma ställe. Så. Jag vet inte om jag håller med. Men det blir ju alltid samma hål även fast man vrider. Så att, det var lite så här uppmanande. Så byt hål grabben stod det i brevet. Så att, nu har jag bytt hål gubbe.